Nej, men kör vi nu! Nu jävlar ska vi in i bordet. Ja, men jag måste knepa. Jag är bara som en indian. Elina, det liknar Lotta på Brakmakargatan på pulsken. Nu liknar en häxa som puckelrygg. Nej, det är inte så längre. Det ser ut som den i The Village. Jo, Monstret. Alltså, här är men då ska... Elina! Elina! Elina, i så fall ska du vända på andra hållet. Det kan förlora mig. Jag tar Elin. Ja, slipper jag hålla på och klya med dig för att du eller du på med. Nej, krig! Nej, för fan. Det kommer ramla. Inte slå din dumme fan. Jag vet att det kommer in och börja som att glida. Ja, det är skönt. Ja, jag har ett sånt med mig. Jag har nog ett skärp. Har någon skärp? Nej, jag har det. Du kan lära dig till platta. Nej, jag behöver inte. Jag ställer mig bara skärp. Nej, vad fan ska du med det till? Ge mig mina skärp. Jag bara inte skitrolig grann. Vi kör på